Centern träffas där, Centerpartiet träffas där, och de har ett nyckelord som är närodlad politik. Och det kan ju tänkas att de har ett och annat sår att slicka efter interna striderna inför regeringsbildningen. Så är det säkert. Peter Svanberg finns på plats i Umeå tillsammans med partisekreteraren för Centern just nu. God morgon, Peter. Ja, god morgon. Det är ganska lugnt här uppe i Umeå än så länge. Men om ett par timmar så fylls hela Folkets hus av centerpartistiska politiker från hela landet. Och det är alltså den här närodlade politiken, men i ett helt annat klimat. Beskriv läget som det är nu. Nej, men det är mycket som har hänt i och med valet och efter valet. Vi har fått till stånd ett bra reformprogram för hela Sverige. Och här kommer nu centerpartister som är med och styr flest kommuner och regioner av alla partier i Sverige. Så att, det är ett stort ansvar som vi har framför oss som vi ser fram emot att ta. När man har pratat med centerpartister så har man egentligen ganska entydigt sagt att det var inte det bästa alternativet som vann, utan det var det som det var läge för, alltså alternativ två. Hur går ni vidare därifrån? Nej, men vi hade ju velat ha en lösning där alliansen höll ihop och vi fick en regering som var förankrad över blockgränsen. Det blockerades ju av andra partier, så nu fick vi det här avtalet som ju är politiskt väldigt bra sett ur centersynpunkt och som jag tror kommer att vara mycket bra för Sverige. Om man tittar på det här också så är det lite grann, många säger att nu är det viktigt att bevaka de här, om vi kallar dem för 73 teserna, som ni har förhandlat fram. Så att det verkar inte som att man litar på Löfven riktigt fullt ut. Nej, men det är klart att som riksdagsparti så måste vi ha en bra organisation och se till att det vi har kommit överens om, det ska genomföras. Det ska bli en öppnare arbetsmarknad, det ska bli bättre villkor för företagen, det ska bli bättre att bo på landsbygden. Och nu kommer det så här gräsrötterna hit också. En del jobbar ju med alliansen kanske lokalt. Blir inte det en konstig och kluven känsla? Nej, men så har det ju varit även förra mandatperioden, att i en del kommuner så har det inte varit möjligt att bilda alliansstyre. Då har man hittat andra lösningar. I andra kommuner och regioner så har styr vi tillsammans med alliansen. Det viktiga är att det blir ett resultat som är bra för de som bor i kommunen, för de som bor i Sverige. Om ett par timmar alltså är det dags. Tack så mycket för den rapporten, Peter. God morgon, Anders. God morgon, god morgon. Hur mår Centern egentligen efter den här vintern? Ja, det kan man ju fråga sig. Det här är ju en bild då på Annie Lööf från partiledardebatten i veckan. Och dagen efter så såg det ut så här på kvällstidningarnas första sidor. Iskylan, angreppen mellan Lööf och Busch Thor. Annie Lööfs attack på Ebba Busch Thor. Det där fångar lite, tror jag ändå, stämningen hos alliansen gentemot då just Centern. Annars är det ju så att Centern som parti mår ganska bra. Valframgång såg vi ju nu senast. Man landade var på 8,6, tror jag. Jag kan ju säga att internt hade man väntat sig en ännu större framgång. Så det var kanske inte klackarna i taket så, utan man hade hoppats på en ännu större framgång. Man har hört att partisekreteraren pratar om organisationen. Är det någonting Centern har, så är det en stark organisation, liksom väl förberedda. Sen är det ju förstås så att det finns en del problem även i Centern. Inte minst när man nu skulle välja sida, för det var ju det handlade om. Ja, jag tänkte fråga dig om du tror att... För att om man står utanför partiet och har noterat hur de har våndats och fram och tillbaka och det är nya besked och lite sådär, då tycker man det här verkar ju lite förvirrat. Det kan ju också kitta ihop de som är inne i partiet. Eller splittra. Jag vet inte, vad har du för intryck? Jo, men lite så. Jag tänker på alla de här mätningarna som kommer. Så vitt jag kan bedöma så ligger Centern rätt hyfsat till jämfört med valresultatet och opinionsmätningarna. Däremot ser man förtroendemätningarna för Annie Lööf har sjunkit. Och det är inte så konstigt, kan man tänka sig, hon har legat skyhögt tidigare. En del borgerliga väljare är säkert besvikna. Tycker att hon ändå skulle ha tagit det här med Kristersson. Däremot den interna debatten, den vet vi att det finns. Alla tyckte inte, alltså internt, i riksdagsgruppen, bland högt uppsatta centerpartister, att man skulle gå den här vägen, att man skulle släppa fram Stefan Löfven. Men man höll ändå på sin partiledare, man höll fast bakom henne. Och i riksdagsgruppen var det faktiskt bara en, här har vi henne, Helena Lindahl, som röstade emot när då Stefan Löfven blev statsminister. Och det fick ju ganska stor uppmärksamhet. Men Anders, utåt sett så ville man ju... Kolla här på uppmärksamheten. Ja. Alla dessa rubriker, med modet att gå sin egen väg, en centerpartist röstade nej till Löfven. Kanske inte så konstigt, kan man tycka då, eftersom det här partiet ändå så
verkligen har varit nästan cementerat med alliansen under lång tid. Det var ju ändå hemma hos Maud Olofsson, som ni vet, som man bildade alliansen en gång i tiden. Men hon stack ut och ändå hade vi inte den här öppna striderna som man såg till exempel Liberalerna i Centern. Men det är lite ovanligt ändå att det finns någon som går emot partilinjen, men det är ändå det händer, det förekommer. Vi hade ju en debatt, om ni kommer ihåg FRA-lagen till exempel. Ja, det är en gammal fin bild. Ser ni här? Då gjorde hon ju själv det. Vem är det här? Några år på nacken. Ja, det är Annie Lööf. Nej, det är Annie Johansson hette hon på den tiden. Ja, det hette hon kanske. Och Fredrik Federley. Det var ganska snart efter att den första alliansregeringen hade tillträtt. De tyckte inte om den här FRA-lagen. Partipiskan ven över dem. De fick in några så här små ändringar. Så, och sen så rättade de sig då, vad jag minns. Så att, där gick man ändå inte emot som då Helena Lindahl gjorde här nu. Mm. Det var då han grät, Fredrik, här för mig. Ja, det var inte så. Jag tror det var jobbigt känslor. För honom. Ja. Det var verkligen stora känslor. Det är fint känslor. När de lättas in i politiken. Nej, men ser man, det kan ju gå bra ändå. Det har ju gått bra för båda de här. Det är ju partiledare och vice partiledare nu. Så att det har ju gått bra ändå, även om man då är emot själva partiledningen ibland. Men Anders, retoriken utåt har ju varit att man var väldigt överens om januariöverenskommelsen. Mm. Hur oense var man då egentligen? Ja, nej, men det fanns absolut rätt starka viljor i partiet, men så ändå enades man, och det visar väl ändå lite på stämningen i Centerpartiet. Okej, olika åsikter, men man håller det i det stora hela internt, och sen så väljer man en väg och så slutar man upp bakom då partiledningens linje. Det gäller inte minst Fredrik Federley, för vi har ju sett lite här och var att han egentligen tyckte kanske det annorlunda, men ändå har han varit här och försvarat den här överenskommelsen. När jag läste tidningarna i morse, så nu börjar det en liten diskussion om eventuell sammanslagning mellan Centern och Liberalerna. Mm. Och det är intressant. Jag har en annan teori sen, men vi börjar med den. Centern och Liberalerna, vad tror du? Lars Leijonborg, han skriver sina memoarer som kom här om året, så lyfter han den frågan. Ibland brukar det vara just ungdomsförbunden. Jag tror inte att den ligger där just nu. Snarare handlar det väl om man då ska kunna förnya det här gänget igen. Ja, vad tror du om det, Anders? Ja, det tror jag någon form av borgerligt samarbete kommer ju. Om vi ska vara ärliga också, de här fyra, det har ju sett lite annorlunda ut. Det här var hemma hos Maud Olofsson 2004. Mm. Sen så ser ni vem som saknas här, någon som har bytts ut. Ja. Jan ja. Björklund, ja. 2007. För Lars Leijonborg, ja, han fick ju inte sitta kvar. 2011 kom Annie Lööf. Mm. Ni ser hela tiden, de har ändrats några gånger. 2015 var det flera som byttes ut. Här kom Anna Kinberg Batra in, sen var Göran Hägglund ut, kom Ebba Busch Thor. Sen hade vi det här med hur det såg ut sen då. Och det är lite intressant, den här bilden från valet på den nya alliansen. Här någonstans visar lite grann hur det skulle se ut. Och om man ska vara ärlig, så här såg det ut under partiledardebatten. Mm. Där uppe hade vi Kristersson och här. Iskallt satt hon. Politiskt ja, lite landskap. Så, faktiskt. På den. Så det är lite fånga lite känslan i det som en gång var alliansen. Men den fråga jag tänkte ställa här, när det gäller sammanslagningar. Vad tror du om följande då? Att Moderaterna och KD slår ihop och Ebba blir partiledare? Nej, det tror jag inte på. Nej, tack. Nej, det tror jag inte på. Jag tror i så fall att är det några partier som ska slås ihop, de som ligger närmast hands är väl Centern och Liberalerna. Även om Maud Olofsson en gång sa till mig att centerpartister och liberaler, fast som sa då folkpartister, de är så olika varandra att det inte är klokt. Så att... Men Anders, jag har en fråga om Annie Lööf också. Vad tror du om hennes position nu när hon inte kan gå i polemik på samma sätt mot Löfven som hon kunde tidigare? Ja, det var tyckte intressant. Det var lite blekt. Ja, men det var intressant under partiledardebatten till exempel. Hon gick och ställde frågor och replikerade på Stefan Löfven. Men det var lite, min kollega Helena Jusén sa att det var lite pliktskyldigast. Och det håller jag med om. Det var ganska lugn ton ändå. Internt i partiet, inga som helst problem. Hon känns i nuläget helt ohotad faktiskt. Och är väl kanske den partiledare som har stabila stöd i sitt eget parti. Det gäller även Stefan Löfven, ska säga. Också ett oerhört stabilt stöd, trots att Socialdemokraterna gjorde så blekt valresultat. Ja, där har vi inte pratat om Jonas Sjöstedt. För att det var ju många i Vänsterpartiet som tyckte att det var tusan det här, släppa fram Stefan Löfven på den här borgerliga politiken. Mm. Men vi har inte pratat så mycket om vad som har hänt internt i partiet. Om Jonas ligger risigt till eller? Ja, det är faktiskt en bra fråga. Så vi tar om dem, så ligger han ändå rätt bra till. Att man förstår ändå de här ställningstagarna. Även om det faktiskt fanns hans riksdagsgrupp som gick helt emot den linje som Vänsterpartiet sedan valde. Mm. Och också gjorde det utåt sett. Alltså kommunicerar detta via Facebook och sådär. Så det ska bli intressant att följa den diskussionen. Nu håller ju Jonas Sjöstedt ett ganska högt och skarpt tonläge. Mm. Men det är en sak att säga saker, en sak att göra någonting annat. Men för hans del just nu så är det nog ganska bra att prata väldigt mycket vänster. Anders, kommer kylan hålla i sig, tror du?
Jag tror på kyliga temperatur, politiska temperaturer under en period framåt, absolut. Ja. Gillar du Gyllene Tider? Jajamän. Vet du varför du gillar dem? Därför att Göran Fritzson är med. Han spelar keyboards. Exakt. Där har vi nyckelfiguren. Ja. I deras turné som kommer. För att hade det bara varit Gästlund där, då är det ingen idé att gå dit. Nu är Göran Fritzson med. Det här är Steffos-splaining på hög nivå. Nej, men det, så att ni vet. Det ligger någonting i det. Vi ska